med talarlistan och då går ordet till Per Klarberg, Sverigedemokraterna, som får ordet framförande. Varsågod. Tack, herr talman. Idag ställer vi höga och tuffa krav för att kunna ta körkort med både teoretisk och praktisk utbildning. Vi ålägger yrkestrafiken utbildningar och obligatoriska fortbildningar för att det ska fortsätta vara godkända, och det är bra. Men tyvärr framförs många, allt för många fordon utan att föraren innehar ett lagligt körkort. Det är inte acceptabelt att mygel med körkort förekommer på våra vägar. Det är inte acceptabelt, herr talman, att man för 450 euro kan köpa sig ett körkort på internet och dessutom samtidigt beställa behörigheter på körkortet för fordon som man inte har behörighet att framföra. Det är inte heller acceptabelt att det inte görs någonting handlingskraftigt åt detta stora problem. Att framföra fordon, det är ingen rättighet utan motsvarande skyldigheter. Trafiksäkerheten ska upprätthållas på vägarna genom att utbildade och godkända körkortsinnehavare är de som framför fordonen och inga andra. Herr talman, dagens åtgärder räcker inte och därför behövs det ett mer aktivt arbete. Jag vill att allt som krävs nu görs för att få bort de olagliga körkorten, och detta genom att regeringen och polisen tar sitt ansvar genom att utforma en tydlig handlingsplan och därefter skyndsamt verkställa den. Samt att regeringen arbetar mycket aktivt för att EU ska ta sitt ansvar och utforma körkorten på ett sådant sätt att de i princip blir omöjliga att förfalska. Med dessa ord, herr talman, så vill jag yrka bifall till reservation nummer 5. Tack. Tack så mycket för det.